Löves är en ganska endimensionell ut, så vi ska använda oss av lite nyanser. Och jag ska använda färgspruteverktyget Airbrush, kort kommando A. Jag ska välja en aningen mörkare färg. Och här ser jag skillnaden mellan det som jag hade nyss och det som jag håller på att välja. Nu ser vi att färgsprutan har en ganska smal kon. Och här kan vi byta formen. Vi ska dessutom ta en som är lite mjukare. Storleken ändrar jag här. Och opaciteten eller genomskinligheten ska vi minska på en aning. Och vill vi ha ljusare i mitten så väljer vi då igen en ljusare nyans och klättrar upp mittpartiet av lövet. Och vill vi ha en brun nyans på skaftet så byter vi färg igen. Och vi kan även, om vi vill, få en liten brun kant. Så här.